Alright allihopa, det är dags för den första Only App-mappen som finns och den bästa. Och denna gången har vi med oss Viggan igen, för han körde ju en Only App för typ 2 veckor sedan. Och den var mycket lättare, så nu ska Viggan få se här vad som händer. Nu ska Viggan få se vad som händer nu när vi kör en riktig karta. Nu får du se Viggan, du kommer bli så arg. Och ni får se hans kamera nu med. Okej, klarar du det? Hej! Din sjuke! Hej, din sjuke! Ja, flög du över? Var är du, Viggan? Här nere, vi tränar. Okej, okay, kolla mig, Viggan. Kolla på mig, Viggan. Kolla på mig nu då, stanna och kolla. Ja. Okej, är du med? Var är du än? Okej, okay. Nej! Piss också! Jag kommer vinna över dig, 145 meter. Jag har ju redan klarat den och du kommer aldrig... Ja, vi inte hög den här. Eller YouTube, så vill ni se mer Only App så vill jag att ni gillar videon. Och kommentera mer. Nej! Oh, du klarade det? Kom då, Viggan! Jag har ju klarat den, så det sa att det kommer bara bli kul att se Viggan dumpa nu. Vadå, Viggan? Vart trillar du? När jag nej, vad fan gör jag? Jag har ju bara redan klarat den! Vänta lite. Lol, jag har inte kört denna på en minuter. Jag trillar ner hela vägen! Alltså, vet du hur lång den är, Viggan? Det finns inga shortcuts. Men vad fan? Det är någon som är ute på 8 minuter, så den kan inte vara så lång. Den är jättelång. Denna tar nog dig 3 timmar. Vad fan tror jag för sopväg nu? Jag har inte kört denna på flera månader allihopa. Åh, oh, yes, så nu. Jag är med dig. Woohoo! Kolla nu när Viggan kommer dampa när han trillar. Jag tycker det går lite sakta, Viggish. Ja, oh, tar du den lilla vägen? Oh, nej, nej, oh! Ja, du. Håll på, du. Ja, Viggan! YouTube, kolla nu när Viggan trillar. Oh! Kolla Viggan snart, allihopa, när han trillar. Alltså, jag är så jävla grym. Kolla på detta. Det är någonstans här man ska hoppa över, typ. Nej, det var ju gräs! Nej. Man skulle inte hoppa i gräset. Men vänta på mig så kan jag ge dig lite tips så du inte trillar ner vid lille Viggen. Lille Viggen. Ja, du får ju passa. Jag får hoppa här. Whoop. Sen hoppa dit. Whoop. Jag kommer inte göra med några mening om jag trillar ner hela vägen. Jo, det kommer du. Ja, det kommer du. Kom igen. Viggen, Viggen, Viggen. Kolla på detta då. Ja, kolla Vigga. Ja, det är bra, det är det. Här kommer han. Gå höger. Nej, det vågar jag inte. Kolla. Okej. Okay. Oh, vilket flow jag har, såg du. YouTube kan han nu. Jag har klarat denna på 22 minuter, tror jag. Okej, kom igen nu igen. Här då? Här ska du hoppa på, du ser att det är såna nollstackar, hörstackar i. Tjugobuggle. Jag kommer igång där i alla fall. Tja. Tjo, o, ba, ja. Oj, kva, va. Ta lugnt nu. Nice. Det finns sån sjuk genväg här, men jag vågar fan inte ta den. Kolla här då. Ja, vi klarar season 1 YouTube. Kolla vinkar i den här trillan snart. Sen upp här. Nej. Ta lite speed och... Här finns det genväg, Viggan. Vill du ta den eller? Här. Nej, kolla. Jag vågar inte. Det är genväg här. Ja, men... Kolla på mig redan. Jag är fan långt upp nu. Så. Hej då. Hej då, Kevin. Hej då. Hej då. Oh, jag tror jag nästan ner. Ja. Oj. Oj. Nej. Hej då, Kevin! Hej då! Ta det lugnt nu med ditt jävla sprintande, Viggan, ärligt. Nej, nu är jag ju... Kolla där, shortcut! Alltså, Viggan kommer snart trilla och då kommer han flippa. Kolla hur... Då kommer Viggan flippa, YouTube, var redo. Vad ska jag nu? Ut möblerna! Viggan, du bara börjar springa igen, eller? Nej! Inte hela vägen! Nej, hela vägen! Ah, det var roligt.
Var jag halvvägs? Ja, vad roligt. Halvvägs? Nej. Var jag inte halvvägs? Skön, eller? Va? Fan, var jag inte ens en 10% på mappen? Nej, jag vet. Nej, det var det nog inte. Va? YouTube. Inte ens 10%? 10% kanske det var. Åh, här springer vi. Kolla nu, Vigad. Det är precis season 4 nu, jag vet. Åh, oh, okej. Okay. Är detta en shortcut? Jag tror... Nej! Har de gjort om den här streamen, YouTube eller? Viggen, vad är du? Vad är du någonstans? Vad är du, Viggen? Jag är vid vattnet när man simmar upp. Oj, va? Ja, ja, okej. Okay. Jag trillar in i hela vägen. Jag får nog sitta och vänta lite på Viggen nu allihopa så att han är här alltså. Ser du mig nere nu? Nej. Bam, bam. Nu har jag flowet inne. Shabam. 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 Shabla. Tja! Toastolarna! Fan är han någonstans? Jag ser inte. Alltså YouTube, jag kan ju klara denna nu, men jag vill att Viggen kommer så ni ser vad han gör. Kan inte jag späcka han på något sätt? Alltså, är du vid toastolarna, säger du? Har du inte kommit till season 2 än? Jag sprintar ju hela mig. Det gör ju inte ens du. Nej, nej, jag gör inte detta! Nej! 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 Jag trillar hela vägen igen. Ska jag hoppa ner till den? Ja, alltså jag hoppar ner till den, lille noob. Då kan sätta man dig i den. Det finns en sån mega genväg dock. Jag vet inte om du lyckas ta den. Kan jag landa här och slippa springa om eller? Nej, jag trillar ner nu ändå. Rövets hål! Okej, jag kommer. All right. Men... Da. Okej. Nej, fisk också! Pissrotta. Ja! Jag tänkte hålla det. Åh, det är så störd är du. Du ska till chapter 2. Okej, okay, jag springer hela vägen. Jag lär ju få vänta på dig jättelänge nu. Nej. Okej. Jag behöver riktigt förbannad nu. Jag kommer. Jag tänker inte chans att dö såna bullshit grejer nu. Såg ni den eller? Såg ni den eller? Just det, så. Vänta på mig nu. Vänta nu då. Dö inte nu, Viggen. Jag sprintar hela skit. Jag skiter. Jag ska vinna. Du kommer aldrig klara den. Genvägen. Nej, genvägen kommer typ inte ens jag klara. Alltså, den är asvår, men vi sparar så mycket tid om man läser den. Nej! Oh! Nej. Jag trillar ner på season. På season 2. Stanna där nu så kommer jag komma. Nej, vad gör jag? Vänta. Okej, det är lugnt. Vad håller jag på med, YouTube? Ärligt. Okej, här stopp. Här måste du sprinta och hoppa utan att slå i huvudet. Dit fram på den där grejen. Kan man inte göra så här då? Nej. Jo. Jag tror inte det. Nej, jag tror inte det. Okay. Vänta, så här, vänta. Okej, okay, vänta. Det kanske finns så att vi slipper det svåra hopp. Nej. Nej. Nej! Ah, vad roligt. Vi ska se. Ja, vänta. Kan jag göra går så här? Går det en annan sån? Yes. Okej, okay, den där var lättare. Gick fuska så? Lite. Jag tror det är smidigare att göra så, ja. Nej! Jävlar vad smidig jag fick. Jag trillade ner. Alltså, YouTube. Hej, du skulle säga att genvägen jag drog dock när jag hoppade. Hoppa innan du nuddar den där grejen där så flyger du jättelångt, Viggen. Du säger, jag säger, det här är only up. Men vi kommer aldrig klara den. Det kommer bli en 4 timmars lång video. Men klara den kommer vi inte göra. Men alltså målet är inte att klara den. Målet är att du ska visa dampa. Mig den. Nej, men varför? Jag trillade över vattnet 3 gånger nu! Roligt. Nej, jag kommer jag speedrunna den nu. Hur ska du speedrunna den, Viggen? Ärligt. Jag det finns en video när jag klarar den på kanalen så att jag har ju klarat den, men alltså grejen att
Om inte jag hade fått vänta på dig nu 20 minuter, då hade jag ju klarat den här för länge sedan. Nej, nu, sådär lek. Nu låter det för mycket här. Om man kan någonting. Men vad var det jag inte skulle landa, sa du? Du måste upp hit, spring dit till den där grejen. Kanten, nej. Lyssna nu, hoppa över till det andra stället där och hoppa upp på de här trädgrejerna. Rakt fram och hoppa upp på där och ja, precis. Hoppa upp på dem. Hoppa och kolla höger direkt. Så. Och sen hoppa upp hit. Ja. Okej, okay, ställ dig bakom mig så ska jag testa igen. Ställ dig bakom mig. Okej. Okay. Nej, aah, jag failade. Så, du får hoppa lite, Viggan. Du får hoppa lite. Ja, gör det du då. Hur fan gjorde jag förra gången? Jag kommer inte ens ihåg. Vänta, klarar jag. Ja, jag klarar den aldrig hoppet! Det var aldrig klarar jag. Nu är han här igen, den jävla ice-snubben. Vem fan är han? Hur fan joinar han våran? Oh. Det där sparar så mycket tid allihopa. Men har du hoppat den eller? Ja, jag väntar på det. Men vadå, ska du vänta på mig igen där? Alltså jag kommer ju dö. Nej, du klarar det. Ta det vanliga hållet, det var ju skitenkelt. Vänta, hoppar du emellan? Ja, det vanliga hållet. Det är fan svårt. Det var ju svinlätt, jag satt ju på första. Ja, men då hade du bara tur, för det är så jävla lätt att hoppa och slå i huvudet. Nej. Jo, det är jättehållet att slå i huvudet. Jutta. Nej! Då är ni jättedåliga, men jag kommer sätta den första gången. Jag vet knappt hur jag ska göra. Jag kommer nog inte klara det dock. Den här är jättesvår. Alltså, jag har inte kört den här på hur länge som helst, YouTube. Sprang du? Alltså, jag kommer trilla igen. Är du med? Flytta på det där. Okej, jag klarar det. Den var jättegård. Oh. Vad ska jag nu? Det är nu det är svårt. Du får göra först. Du ska hoppa på den. Nej, hoppa men jag på vet inte. Hoppa på den, hoppa på den och landa på pinnen. Men låter du mig göra det först? Hoppa pinnen. Du. Nej! Ah! Gör du det? Jag fått. Men alltså, varför skjuter den iväg mig? Sköt den iväg dig med? Ja, det är bugg. Den sköt iväg mig igen, YouTube. Jag fattar inte varför den skjuter iväg mig. Vilket jävla råttspel. Ärligt. Han kom inte längre hit, han har noberna. Snyggt, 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 snyggt. Ja, kolla vad jag räddade. Kolla här. Om man hoppar så kan man... Nej, nästan. Fan. Hur gör man då? Och så ja, och sen speedrunnar jag. Klarar du det? Trädet, vad ska jag? Va? Nej! Ah, roligt! Ah, det är så kul, YouTube! Vänta in mig nu. Nej! Jag vänta in, jag bara... Nej? Nej, YouTube, alltså jag kommer inte klara det hoppet. Man skjuts ju fan åt sidan där ju. Ser ni det? Varje gång jag klättrar... Men alltså, jag är så vaj! Men alltså grejen är att den här genvägen, man skjuter ju fan åt sidan. De har ändrat något med mechanics, tror jag. Du väntar på mig, jag har väntat på dig 3 gånger där nu. Jag har ju fan hoppat ner från fucking halva kartan för att spela med dig. Åh, Vad är du nu? Jag är uppe där nu. Nej, jag vågar inte. Ska du inte ta den? Jo, nej! Jag måste ta den, det är sån jävla väg att springa annars. Jag pallar inte springa så långt, men... Alltså, nej. Jag stänger av nu. Nej, men varför? Åh. Oh. Åh, oh, wow. Åh, oh. Nej. Jag är så nära på att stänga av detta. Vigga, jag är fast. Nej! Jag är jättefast. Alltså! Ah! Tangentbordet åker. Nej, alltså jävla skit också! Varför flyger man så långt? Varför skickade du så långt inte hela vägen? Ja men alltså, så var det inte förut. Du drillar ner. Grejen var att jag var jätteligt uppe igen. Okej, häng med mitt tempo nu, för det här kan, de här kan jag utan till nu.
Och sen kommer man, hoppar man och så kan jag flyga hela vägen upp. Så. Nej, nej. Nej! Så här, så här. Oh, så ja. Okej, kolla på mig nu när jag gör det. Stanna där. Okej, okej. Men alltså Vigga, du är sket dålig med det där. Det är bättre att du springer kolla vanligt. Kolla du ska hoppa innan jag kollar, men alltså... Du ska hoppa innan så du får mig... Ah! Så jävla dålig! Nej, så jävla dålig, Vigga! Vänta på mig. Åh, jag börjar bli riktigt förbannad här på detta nu. Vi skiter i genvägen nu, Vigga, och springer vanligt. Nej, jag sätter den. Jag kommer inte köra den igen för det är så slösar det med tiden. Men det, det tar så lång tid att springa hela vanliga hållet. Men jag är ju snabbare än dig alltså, nej. Okej. Okay. Nej! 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 Jo! Klarar du dig? Ja. Jag är röst kvar snart. Oh, vi har sprungit samma grej hela tiden. YouTube. Tycker ni det är kul så finns det ju en jävla massa only up on vi kan köra. Men då får ni skriva om ni vill se det med Vigga. Väntar du på mig eller? Nej, jag kommer inte ta genvägen. Då kommer jag gå om det med andra ord. Nej, jag tror inte du hinner det ändå. Du kommer trilla ner. Du kommer trilla ner. Nej, nu gör jag inte detta med. Vad tror jag att jag inte trillar ner. Hade jag inte trillat ner hela vägen så hade jag inte spelat detta med. Trillar du ner? Nej. Varför suckar du då? Något hände. Det ser du skita i. Något hände. Jag klarade envägen. Jag är jättelångt upp season 4, Kevin. Mm. Visste du att det hände? Att man kunde komma upp till season 4? Nej, alltså? Genvägen är mycket längre än season 4. Okej, vad är du nu? Jag är nere här. Trillar du ner? Ja. Samtidigt som jag sa att det här är så enkelt. Jag kommer. Hur länge har du spelat in nu ens? 29 minuter. Jävlar, har vi kört så länge redan? Ingen genväg nu, Vigan. Nu gör vi ett sista försök här. Sen får det bli annan video. Jag kommer nu. Nej! Jag tog genvägen! Men du skulle inte det säga att... Nej, men jag fan, det kliar väl i fingrarna om du säger att man kommer så långt. Du är ju skedålig. Klarar du envägen då? Nej, jag kommer inte ihåg. Nej, det buggar när man hoppar. Nej, jag klarar det nu. Jag vet hur man ska göra. Testa en gång. Nej, tack. Nu är jag uppe igen allihopa. Fan, vad blir så tilt. Men alltså, jag är så förbannad på det här nu. Jag trillar ner igen. Så du kan stänga av hela skiten. Du har inte ens kommit till season 3 igen. Men vad bra att hela gamet bugga. Oj vad bra. Jag tycker du är lite grinig faktiskt. Du dör ju nu, trillar ner igen. Nej, jag kommer bara springa, speedrunna hela för jag är så jävla grym. Du kommer inte klara det länge till. Så då trillar vi ner. Alltså nej, jag börjar bli riktigt förbannad på det här nu. Oj. Alltså det roliga, jag kan alla shortcuts här nere om man trillar ner nu. Ja, för du har trillat ner så mycket. Ja. Konfidenten är ju i. Men vad fan håller den på med? Vad jag är förbannad på det här nu, Kevin! Jag säger att den är mycket svårare än den förra vi körde. Nej, den förra var den easy peasy. Den är skitenkel. Du har ju dött hur mycket som helst. Det har jag väl inte. Du har dött hur mycket som helst. Nu är jag precis som två, jag kommer ta envägen igen. Kommer jag förbi dig då om jag klarar den? Nej, du kan komma. Hur ska jag göra vid däcken menar du? Men nej, skit i det, jag säger det. Men hur ska jag göra vid däcken? Jag vet inte, som sagt, det buggar. Pinnen. Ja, men när jag klarar pinnen då? Om jag kommer till pinnen, vad ska jag göra då? Ja, då ska du hoppa på ett till däck och hoppa upp på kanten av huset. Sen ska du hoppa på ett till däck och springa över till en flygande planet. Okej, jag kommer testa en gång till, okej? Nu skriker han. 3, 2, ska jag skärmdela eller? Nej, du kan vänta tills jag klarar den. Ja, jag klarar det. Nej. Jag svär. Okej, okay. Men du kommer skrika. 3, 2, 1. Jag stod på pinnen, men jag råkade slömla ner. Ja, jag är på... Nu får jag köra golfbil vid Vigus Dictus. Oh. Alltså, det här är inte bra i kroppen. Jag säger det. Har din svärmor kommit än? Jag tror det.
Okej, jag är på season 7 nu typ. Men alltså Kevin! Men alltså jag är på season 7 nu, Vigga. Men det är ju det är någonting som är... vad heter han jag ska skriva till han nu? Alltså, jag skriver till han. Hej, banan är för svår för mig. Kan du göra den lättare? Banan är för svår för mig. Kan du göra den easy peasy? Oh my god, vilket jävla boost jag fick nu. Vad var det jag gjorde? YouTube, tror du jag klarar den? Nu när jag försöker. Okej, jag kommer ta boosten igen nu. Jag är på season 7 nu, Viggen. Kommer jag till dig då om jag klarar nu? Nej, du kommer till season 5. Oh! Du skulle se vad jag gjorde. Jag trillar ner, mantlar upp, trillar ner, mantlar upp, trillar ner, jag vet, mantlar upp. Jag vet. Det händer alltid när man kör där. Okej, tror du jag klarar envägen nu? Nej. Men försök inte ens, Viggen. Har du klarat envägen? Ja, en gång för ett år sedan. Okej. Okay. Det var svårt, eller? Åh, YouTube, 8 minuter. Har du kört tredje only app-spelet? Ja, det är hur dumpigt som helst. Okej, okay, jag kommer göra det nu. Season 8. Klarar ni igen? Nej! Jag stod på det med trillade ner! Oh! Jag sa ju till, du sluta. Åh, vad tur jag har. Nej, vi är färdiga nu med detta. Vänta, jag är ju snart fan in i mål för fan. Skön del av timmen då. Men du dör ju hela tiden, lille noob. Inte. Det tar säkert en halvtimme att klara dem. Så trillar man ner så är det en halvtimme åt helvete. Nej, jag blev sista försöket nu. Okej, kolla nu. YouTube, kolla nu. Åh, jag klarade. Jag trillade på en pinne. Nej, Kevin, jag kör inte det här med. Men vänta, jag är snart i mål. Nej, jag trillar ner. Jag stänger av nu. Nej, men sluta grina nu, YouTube. Vad fan, hur mycket är det kvar nu? Jag minns inte. De har typ ändrat den lite. Nej, jag går och kissar för det. Vad fan är jag nu? Season X. Okej, Season X. Det är exakt som det hände! Det är exakt som det hände när jag körde förra gången! Där var det slut! Jag springer inte om det där igen för det är sån jävla buggskit om man trillar ner för att man inte kan hoppa. Nej, det gör vi inte om. Vill ni se det här igen? Fast en annan video allihopa. Så vill jag att ni kommenterar. Och då skriver ni Viggen är noob och så får ni kommentera hur många gånger Viggen skrek i den här videon. Han och pissar. Gilla från kommentar. Vi hörs allihopa. Bye bye!